Yeah.
känner och tänkte ta med dig lite till berättelsen om Elia. Elia var ju en ovanlig, mycket ovanlig profet i Gamla Testamentet. Han är ju en av de två i Gamla Testamentet som inte dog en naturlig död. Eller tre ska man säga faktiskt. En Mose går inte heller riktigt på det sättet. Utan han blev upptagen till himlen och han blev uppryckt i en vagn av eldar. Så det här verkligen spektakulär upplevelse. Han är en förebild, en profetisk förebild för den kristna församlingen i den sista tiden i många saker. Det finns många bitar i hans liv som talar om hur den kristna församlingen i den sista tiden ska vara. Jag tänkte plocka ut bara ett par enkla saker. Men först och främst har du läst om Elia som väldigt kort om honom, att han var en väldigt kraftfull profet. Hade verkligen starka mirakler och gjorde utmaningar som vi bara kan drömma om. Utmana hela Israels folk, samla dem. Tänk dig det här. Han går till kungen och över Israel och säger: samla ihop alla på berget Karmel. Vem skulle lyda det? Men han hade någonting i sig som gjorde att kungen omedelbart, som inte tyckte om Elia, ändå gjorde som han sa. Och så samlade ihop alla folk på berget Karmel och där utmanade han alla falska profeter som var på den tiden. Och så visar han att Gud är den enda guden. Hans namn Elia betyder just den allsmäktige eller den enda allsmäktige guden. Och det är lite fascinerande. Och som det var då så är det i många fall idag i världen också idag. Det finns många olika röster om vem Gud är, hur Gud är, vad Gud är. Det finns många olika filosofier och många olika tankar. Och man kan lugnt säga att de flesta nationer i världen inte är intresserade av att ha Gud som riktmärke utan någonting annat. Så att vår tidsålder påminner väldigt mycket om den tidsålder som Elia verkade i. Han verkade en tid då kungen i det fallet hade en okult rådgivare, sin hustru dessutom, som var helt involverad i det okulta. Tänk vilken härlig atmosfär det måste vara i det landet. Alltså. Så fort du säger liksom, men jag håller på det som Gud säger, så blir det genast. I det här så reser Gud upp den här profeten Elia. Han var en tisbit, vilket betyder att alltså han kommer från ett område eller ett folkslag eller en släkt som heter tisbiterna. Och tisbit betyder resurser. Sätter man ihop hans namn så är han så, han den enda guden, den enda allsmäktige guden med resurser. Detta liksom står upp i en tid då ingen mer eller mindre vill ha med Gud att göra. Det var ett fåtal som ville ha med Gud att göra. Den Elia reser sig upp på Guds kallelse, utmanar hela den dåtidens system av religion, av filosofi, av detta okulta tryck som var, och han vinner en enorm seger på berget Karmel, där han liksom, när Gud får bevisa vem han är. Efter det så möter han den här andliga makten bakom trycket och problemen i landet. Och det är fascinerande att uppleva och eller se hans berättelse, hur han i detta fallet han liksom får vara med om riktiga mirakler. Hur Gud då liksom också styrkar hans kropp och ger honom liksom övernaturlig styrka att springa lika fort som en häst och vagn. Det är inte många som fixar det. Dessutom i ljusregn. Han springer lång sträcka i detta. När den här kung Ahab som han hette kommer hem och berättar för sin hustru vad Elia har gjort, honom, utmanat alla profeterna. Vi har förlorat slaget. De okulta profeterna finns inte längre. Folket har liksom börjat vända tillbaks till Gud. Så skickar hon ut till Elia och säger hon: vet du vad? Imorgon ska jag ta ditt liv för att du gjorde det. Då drabbas Elia av en depression. För han känner det trycket. Det är inte vad hon säger eller vad hon heter. Det är det andliga trycket bakom. Och ibland så är det så att du och jag vill drabbas av andligt tryck. Och vi tror inte, vi förstår inte vad det är som drabbar oss. Han drabbas av en depression och vill ta sitt eget liv. Han blir så deprimerad. Så han går ut
rakt ut i öknen, sätter sig och vilar där och tänker, här vill jag dö, jag ska inte göra någonting mer, mitt uppdrag är slut, jag liksom, det här är så värdelöst, här har jag vunnit en jätteseger för Gud, folket borde vända om, men ingen älskar mig, alla hatar mig. Så kände han då, på grund av det här trycket. Där blev han så här, försöker sova, och när han försöker sova så kommer en ängel och pepar på honom, Elia, du ska inte sova, du ska äta. Så får han vatten och bröd av en ängel. Det är inte alla som har varit med om det. Eller? Nej, det är ganska häftiga saker, va? Så att liksom, och så får han vatten och bröd 3 gånger veckan igen, och han somnar, nej du får inte sova, du måste äta, dricka, äta, drick. Efter 3 gånger så säger han, nu Elia, har du fått mat från himlen, dryck från himlen, nu är det dags för dig att promenera. Då går han 40 dagar, 40 nätter i ett svep. Det säger mig någonting. Ibland när vi går med Gud så är det både övernaturligt och fruktansvärt tråkigt. Är det kul att vandra i 40 dagar? Saknar du din iPhone då? Så kolla vad som har hänt. 40 dagar, 40 nätter. Går. Man ska gå till ett speciellt plats där Gud vill tala med honom. Nej, det här är helt sanslöst alltså. Och så går han liksom hela den här vägen, klättrar upp på ett berg, kryper in i en grotta, och så liksom där, det kallas Guds berg Horeb, och så kommer en liksom en storm in och en eld och allt det här liksom våldsamma manifestationer, och Elias står där och så väntar han, och så blir det alldeles lugnt, och så täcker han över huvudet och säger, nu vet jag, nu kommer Gud, och så går han ut, och så kommer Guds underbara närvaro som chockar Elia fullständigt. Vi säger Gud såhär, vad gör du här Elia? Men vem var det som hade skickat dig på? vem hade sagt till honom att komma dit? Vad gör du här Elia? Då säger Elia, men jag har liksom gjort som du sa. Jag har utmanat profeterna. Det finns ingen i landet, men alla hatar mig. Det är nog, jag vill liksom inte leva längre. Och Gud, han svarar inte en sekund på hans självömkan eller det han känner, så här, du Elia, jag har nya uppdrag till dig. Är inte det sant? Vi människor söker bekräftelse för våra känslor och det vi är och det vi har. Men Gud ser det som är bäst för oss. Det är som har lösningen för Elias depression. Det som har lösningen för Elias liksom missmod i det här trycket han kände då allting verkade vara tvärtom. Det var att göra det Gud sa till honom. Elia, jag har 3 nya uppdrag till dig. Nu ska du gå och smörja den. Nu ska du gå dit till det landet där och smörja den. Dessutom ska du gå och smörja någon som ska bli din ersättare den dagen du ska komma hem. Är inte sant? Här ligger en profetisk förebild för den kristna församlingen. Elia blev upptagen till himlen, vi ska läsa det snart. Men han fick ett uppdrag att smörja nästa generation som skulle ta över efter honom. Den är jätteviktig, det uppdraget. Det är helt avgörande för att man ska vara precis där Gud vill att vi ska vara. Man ska ha det i siktet. Vem är nästa generation? Vem är den som ska ta över sen? Så, Elia han går iväg och så hittar han Elisa på uppdrag av Gud i en liten by. Och så där på Elisa håller på och smörjer, eller vet du, plöjer jorden med 12 par oxar. Och så tar Elia av sig sin mantel. Och så tar han sin mantel. Och så kommer Elia gående här arbetar Elisa på åkerna, kör den långsamma oxarna där. Så kommer Elia bakifrån, så tar han sin mantel, lägger den på honom och så går Elia. Där står han. Vad händer? Och han liksom, vänta Elia. Och så springer han efter honom. Så säger han, vänta, jag måste bara göra en sak först. Jag måste först bara liksom avsluta det jag håller på med. Sen kommer jag och så ska jag bli vad? En stor tjänst som du Elia. Jag ska bli då, nej, Elisa säger så här. Jag ska följa dig och bli din tjänare när jag har avslutat
det jag håller på med. Och Elia säger, det är helt okej. Du vet vad jag har gjort med dig. Och så går Elia vidare. Här är ett uppdrag från Gud att smörja nästa generation till det som de är kallade till. Elias uppdrag var att se till att det här som han hade, den kallelsen han hade, det mandatet han hade, den kraften han hade från Gud fördes över till nästa generation. Och någon skulle ta över. I detta fallet var det Elisa. Och därmed så tar han sin mantel som betyder just kallelse och smörjelse och auktoritet och lägger det på Elisa och säger, ja, han säger ingenting, han bara går. Och det betyder liksom att du ska följa med. Elisas inställning är fantastisk. För han insåg vad det innebar. Det insåg, det innebar att jag måste gå i skola hos Elia. Det innebär inte att jag, bara för att Gud utvalde mig nu, så ska jag gå ut och så göra massa stora saker. Det innebär att jag måste gå i skola hos den som var redskapet för min kallelse. Och skolan innebar att jag blev din tjänare, Elisa, eller Elia. Jag ska hjälpa dig praktiskt till att börja med. Så Elisa fick göra allt det roliga praktiska runt Elia. Det var väl ett härligt uppdrag. Är inte det fantastiskt när Gud kallar Elisa till att ta över denna våldsamma profetsmörjelse, så sätter han honom i den bästa skolan som finns. I den praktiska skolan. Det finns ett liv som ska skötas praktiskt. Om du inte får det att fungera, så glöm det att du är en profet. Glöm det att du har fått en smörjelse. Glöm det, för det funkar inte. Om inte det här fungerar, så fungerar det inte. Amen. Ja, det var härligt att höra. Det är sant. Så, och här är det beundransvärt, det som finns i Elisas inre, då han säger, jag blev din tjänare för hans inser. Ska jag klara det här, så måste jag lära mig från Gud. Så han följer med. Elia startar profetskolor. Där kan du läsa om i kungaböckerna, om vi kommer snart läsa lite. Han startar profetskolor i två olika städer. I fall inte tre, åtminstone två ställen. Startar han profetskolor med cirka 100 elever i varje. Var Elisa är en av dem som får sköta det praktiska. För att få det här att fungera. För det är fantastiskt. Här har vi nästa bärare av denna enorma smörjelse som skakade hela landet, som fick en kung att omedelbart göra, som hatade Elia, som ännu omedelbart gjorde vad han sa. Det fanns någonting över Elia som Elisa skulle ta över. Och var börjar han? Han börjar. Han får servera mat, han får se till att det finns husrum, han får se till att allting fungerar för alla dessa olika profetskolor och allt det praktiska. Han blir en Elias tjänare. Vill du bli en stor gudsman eller kvinna, så börjar det där. Då börjar det i det lilla. Vad är det Jesus säger? Den som är trogen i det lilla ska jag sätta det över mycket. När är jag trogen i det lilla? Jag är trogen i det lilla där ingen ser. Det är inga problem att vara trogen när någon annan tittar och säger, åh vad du är duktig. Det kan vi alla leva på mycket som helst. Eller hur? Men att vara trogen i lilla innebär att jag formar en karaktär av tjänande när ingen ser, när ingen berömmer, när ingen finns där, när ingen säger, åh vad bra gjort, utan jag bara gör det. Där formar jag en karaktär som är gudomlig för att bära den kallelse som Gud vill lägga över mitt liv. Det finns många i våra, som, så att säga, nästa generation som längtar efter att få göra någonting för Gud, att få leva för Gud och få liksom uppleva hans kraft. Jag sa, det är rätt, den längtan, ska snart återkomma till den längtan. Den är helt avgörande och du måste ha den längtan och den strävan. Men det börjar i det enkla, enkla, enkla. Någon måste sköta det praktiska.
Och det börjar där. Så småningom, tiden går, de här profetskolorna frodas, de får vara med om fler mirakler. Elia gör stora underverk och Elisa är med och ser allt detta hända, ser hur Elia gör, han liksom får leva i hans närhet och uppleva hur Gud talar genom honom, hur han förändrar saker, och så känner han att han själv bär på en längtan, jag vill också göra detta. Sen kommer en tid då Gud säger till Elia och Elisa, nu ska jag ta hem Elia. Och jag ska göra det på ett övernaturligt sätt. Båda två vet om det. Och detta läser om i andra kungabokens andra kapitel. Vi kan läsa där. Och profetlärjungarna vet också om det. Utan att de har talat om det, utan Gud har uppenbart det för dem. Nu är tiden inne då Elia ska skiljas från Elisa och Elisa själv ska börja bära den här kallelsen som Elia hade. Och ifrån andra kungabokens andra kapitel läser vi. Vid den tid då Herren ville ta upp Elia till himlen i en stormsvind gick Elia och Elisa från Gilgal. Elia sa till Elisa, stanna här för Herren har sänt mig till Betel. Men Elisa svarade, så sant Herren lever, så sant du själv lever, jag lämnar dig inte. Varför sa han det? Han visste att det skulle bli en skilsmässa. Han hade fått det klart för sig. Han visste att Elias skulle vandra vidare till himlen och att Elisa skulle ta över. Varför sa han inte, okej, jag stannar här? Det fanns någonting inom honom som sa, jag måste ha någonting mer från Elia för att klara mitt uppdrag. Han sa, nej, jag följer med till Betel. Och de gick ner till Betel. Då kom profetlärjungarna i Betel ut till Elisa och sa till honom, vet du att Herren ska ta din herre ifrån dig idag upp över ditt huvud? Ja, han svarade, ja, jag vet, men var tyst. Elia sa till honom, Elisa, stanna här. Här är ju profetlärjungarna alltså. Stanna här, för Herren har sänt mig till Jeriko. Men han svarade, så sant Herren lever, så sant du själv lever, jag lämnar dig inte. Samma sak där, han har inte fått det han behövde. Och de kom till Jeriko. Då gick profetlärjungarna i Jeriko fram till Elisa och sa till honom, vet du att Herren ska ta din herre från dig idag upp över ditt huvud? Ja, jag vet, men var tyst. Elias sa till honom, stanna här, för Herren har sänt mig till Jordan. Men han svarade, så sant Herren lever, så sant du själv lever, jag lämnar dig inte. Alltså tre gånger fick han utmaningen och potentialen. Du kan arbeta här, Elisa. Titta här i profetlärjungar. Det är säkert ett stort arbete för dig. Sätt igång, du har en kallelse. Och sa, nej, jag lämnar inte dig. Tre gånger fick han samma fråga. Tre gånger så sa han, nej, jag lämnar inte dig. Jag vet vad som ska hända, men jag lämnar inte dig. Och de gick båda vidare. Men 50 av profetlärarna gick och ställde sig på något avstånd längre bort medan de båda stod vid Jordan. Här är en flod då, som man kan korsa med båt. Man kan klättra. Man kan alltså knalla över den på grunda ställen om det inte är översvämning. Det står inte att det var översvämning. Det står bara att de var framme vid Jordan, så vi vet inte riktigt när det var. Elia tas av sin mantel, viker ihop den och slår på vattnet och delade den. Då delade detta sig på båda sidor och gick väggen igenom på torr mark. Så där hände ett ögonblickligt mirakel. Det var inte bara att vattnet slutade rinna, det blev torr mark. Jag tycker det är väldigt intressant. Alltså de här två herrarna, de upplevde verkligen övernaturliga dimensioner av livet. När de har kommit över sa Elia till Elisa, be mig om vad du vill. Då hade Elia sett Elisa har någonting som han behöver. Han har ett karaktärsdrag i sitt hjärta som gör det möjligt för honom att bära det som jag har kallat honom till genom Guds kallelse. Han hade en
fasthet. Han sa: Elia, vad som än händer så överger jag inte. Jag är med dig till slutet. Jag är din tjänare. Jag tänker stanna här tills Gud skiljer oss åt. När Elisa såg det, eller Elia såg det, så sa han till Elisa: be mig om vad du vill. Det är inte många som får höra det. Be mig om vad du vill. Så be mig vad du vill, jag ska, vad du vill att jag ska göra för dig innan jag tas ifrån dig. Och då säger Elisa någonting fantastiskt som nästa generation måste ha i sitt hjärta. Han säger så här: må en dubbel arvslott av din ande komma över mig. Det vill säga: Elia, jag har sett dig. Jag har sett dig göra under. Jag har sett hur du har slått mot allt det här. Jag har sett hur du har stått fast i Guds kallelse, i det som Gud har sagt till dig. Jag har sett hur du har varit liksom stadigt rotad detta, hur du har fruktat Gud, hur din helhet, din renhet, hur du har förändrat. Nu är det min tur. Hur ska jag klara det om inte jag får dubbelt så mycket stöd från Gud som du har fått? Ge mig dubbelt så mycket. Elia, be att jag får dubbelt smörjelse av vad du har haft. Det är fascinerande att läsa om du läser antalet under. I de här två herrarna hade så hade Elisa dubbelt så många som Elia. Och så säger Elia så här: det du har bett om är något svårt. Vem var det svårt för? Är det svårt för Elia att be en bön? Han hade bara så här: herre, ge honom en dubbel arvslott för min ande, amen. Vad var det som var svårt? Elia visste att Elisa har begärt någonting svårt. Inte för Elias del, utan för sin egen del. Det du begär kommer att kosta dig. Det du begär innebär att du kan inte lita dig mot min tro. Du måste själv uppleva vem Gud är. Du måste själv leva av det Gud ger. Du måste själv bryta igenom i bön. Du måste själv bryta igenom i tro. Du måste själv börja axla det ansvaret att hitta det Gud säger och höra vad Gud säger. Du måste själv vandra den vandringen. Jag kan inte vandra med dig längre. Det du har bett om är någonting svårt. Ska du ha dubbel avstånd av det du har gjort, så måste du själv bryta igenom i det som är Gud i ditt liv. Och så säger han: där är ett tecken. Om du ser mig fara upp i himlen, så ska du veta att du har fått det. Annars har du inte fått det. Var det Gud som stängde? Nej, var det Elisas? Elias säger: om du redan nu är så vaken i din ande så du ser i det andliga, så har du redan. Då kommer det fungera. Sätt tilltro till det och du kommer att se det ske. Det är svårt därför att du måste själv göra det. Jag kan inte hjälpa dig längre. I det ögonblicket när de gick där och pratade, fortsatte prata om det här, så kom de här änglarna, eller de här vagnarna av eld, och skilde dem åt, hästar och vagnar av eld, och Elia for upp till himlen. Elisa såg det och ropade: min far och min far, och du som frisade både vagnar och ryttar. Sedan såg hon inte mer. Elisa tog tag i sina kläder och rev dem mitt i tyg. Det här är ett tecken på sorg, men det betyder också att här slutar någonting. Nu är det en period som är över i mitt liv. Han rev sönder sina kläder och så ersatte han med det som hade kommit från himlen, som föll av Elias mantel. Så klädde han sig i Elias mantel och så satte han på sig, och så identifierade han sig med det som Elia hade, och så började han den nya vandringen i Elias kallelse. Han fortsatte Elias kallelse. Är inte det här vackert? Ja. Säg någonting underbart här. Är inte det här vackert? När Gud kallar oss till tjänster, vet vad han gör? Han kallar oss inte till en ny tjänst. Han bygger på det som finns innan.
Så när vi kom hit till Korskyrkan så kände vi en stark uppmaning att försöka förstå historien och förstå vad Gud har gett Korskyrkan och bygga på det mandat Korskyrkan har, bygga vidare på det mandat, inte försöka göra någonting som går utanför eller någonting helt nytt, utan bygga vidare på det som kom från Gud. Och så byggde vi vidare på det. Och jag tror att detta är vad Gud gör. Han låter oss bygga vidare på det som, vi har, som har liksom, han har lagt ner i generationen som vandrar de här olika generationslinjerna. Och så tänker Gud att här ska någon plocka upp den här manteln och bygga vidare på den manteln. På det uppdraget. Elisa plockar upp den här manteln och så möter han de tre första hindren i sin utmaning. De tre sista platserna han har besökt tillsammans med Elia, där Elia har varit en självklar auktoritet, en självklar liksom gudsman, och så kommer Elisa och ska han gå samma väg tillbaka. För han måste möta de här svårigheterna i sitt liv. Vem är han egentligen? Så det första hindret är vattnet. Han kan korsa den på naturlig väg. Han gör som Elia, han tar av sig manteln och så ropar han: var är nu Israels Gud? För nu är det liksom allvar, va? Är det här det som du har kallat mig till, eller är det bara liksom jag, eller är det du Gud? Och så slår han på vattnet och det blir helt torrt och han går över. Det måste hänt någonting med Elia där. Eller Elisa. Nej, men han måste hänt någonting i hans inre. Det måste liksom, han måste liksom fått den här liksom: yes, Gud, det här är din väg för mitt liv. Och de andra profetlärjungarna som står på avstånd och säger: titta, Elias ande är i Elisa. Och så möter han då profetlärjungarna, så möter han de andra profetlärjungarna i nästa stad, där han återigen måste konfrontera vem han är i Gud. Sen börjar hans riktiga tjänst. Och det är ganska fascinerande. Elisa fick en mantel som kom från Elia. Det var uppdraget. Det var där liksom symbolen för själva kallelsen fanns. Elisa i sig själv kunde inte göra någonting, men han kunde få det genom uppdraget. Det Gud har för dig, det finns runt omkring dig. Gud har lagt ner det där. Jag är säker på att Elisa inte bara liksom plötsligt utan anledning blev kallad att bli Elias lärjunge. Jag är säker på att Gud hade talat till Elisa långt innan. Han kanske hade haft drömmar. Han kanske hade haft syner. Han kanske hade haft någonting som spirar i hans hjärta. Jag skulle vilja göra någonting. Jag skulle vilja göra någonting för Gud. Men jag vet inte vad. Och så kommer profeten och kallar honom och bekräftar hans tjänst. Men det började i det praktiska uppdraget. Själva mandatet fick han från Gud. Paulus säger så här, och det tycker jag också är fascinerande: jag liksom vill inte skryta med vem jag är, så han. Jag är ingenting. Men Gud, du är gudsmannen i mig, vill jag skryta med. Honom vill jag skryta med. För att den här gudsmannen i mig, han är ingen vekling. Han är inte svag. Han är inte den som liksom kommer att missa det Gud har tänkt. Han är liksom inte den som han kör över hur som helst. Han är någonting. Han har kraft från Gud. Och så här ska du se på dig själv. Gud har kallat dig, och runt dig finns det liksom en mantel i det andliga som är din kallelse, som är ditt uppdrag, som har ett mandat att förändra det som finns runt omkring dig. När du hittar vägen i en lokal församling, tjänar du den, så kommer Gud att öppna din väg. Amen. Då öppnar han väg. Och det här skulle jag vilja att den här församlingen tog sin kallelse på det djupaste allvar. Mm. Du vet du vad? Du bär på en enorm kraft till förändring för det här samhället, för din familj, för de närmaste. Du bär det. När du får rätt ordning i ditt hjärta kontra en församling och Guds folk och Gud, så kommer också det här att fungera i ditt liv.
Och du kommer kunna se den här kraften som finns i mandatet. Finns liksom som en mantel. Jag tyckte det här är jätteintressant, jag måste berätta det här. För många år sedan, och det var många år sedan. Jag har många år på nacken i det här laget. När jag var ung och ivrig som predikant så hade jag en liknande predikan om Guds mantel. Och jag sa att det sitter liksom som en mantel runt dig. Så jag ska demonstrera det här praktiskt. Jag kallade fram en man och så startade han på andra sidan av scenen. Så tog jag av min kavaj och sa, vet du, det här representerar den kallelse jag har. Så det här är rätt roligt. Så gjorde jag så här. Ta emot Guds kraft och slängde jag kavajen på. Han bara puff, flög iväg under Guds kraft. Det var rätt roligt tyckte jag. Inte för att det var särskilt nyttigt, jag hade ingen nytta med det, men det visade precis det jag försöker säga. Det finns någonting över dig. Det finns någonting runt dig. Precis som Jesus hade, han hade en övertygelse om allt det han sa var sant, för han är sanningen. Det fanns en atmosfär runt honom. Och när du lever i det som är du, som är kallelsen från Gud, det som Gud har skapat till dig till, så finns det i din atmosfär. Det är därför du inte behöver liksom hitta på vad du är för tjänst liksom. Du behöver inte säga, ja men jag är en apostel, jag är liksom, glöm allt sånt, det är ganska enkelt. Jag tycker det är jättebra som någon sa, ett bananträd, du behöver inte veta att ett bananträd, det blir bananer i alla fall. Eller vad du nu är för något fullt träd, det kanske inte är träd, allt vad det är för något, strunt samma, äppelträd. Man behöver inte veta det, utan frukten visar alltså att det här finns i din atmosfär. Det du är kallad till, det du har blivit nedlagt, alltså det som lagt ner sig, det finns i din atmosfär. Jag tycker det är fantastiskt när den här kvinnan i Nya Testamentet som led av blodgång heter det alltså. Det är ju, hon blödde konstant, alltså det fanns ingenting som hjälpte. Blödningar upphörde. Hon gick till alla läkare, hon kunde uppringa på sin tid. Hon betalade ut alla pengar, kunde hitta på all medicin, all expertis och ingen kunde hjälpa henne. Det fortsatte blöda och det liksom är ett tillstånd i förlängning. Det är liksom, nu är inte jag en kvinna, men jag kan räkna ut att det är ganska besvärligt om det blöder hela tiden. Det får ju sociala konsekvenser, det får konsekvenser på många områden. Och inte minst fick det konsekvenser för hennes ekonomi. Så att hon blev desperat. Och så får hon syn på Jesus när han kommer gående. Vad gör hon? Hon siktar på Jesus av en speciell anledning. Hon ser någonting som hon känner igen. Hon känner igen någonting speciellt hos honom. Han bär nämligen en mantel. Och manteln representerar ju uppdraget, kallelsen, mandatet. Det där som är från Gud. Så hon siktar och tänker så här. Om jag bara får röra vid hans mantel så kommer Gud att röra vid mig. För hon förstod att den där mannen där som kommer gå ner, han har ett ämbete från Gud. Alltså det där ämbetet kommer från Gud. Om jag bara rör vid det ämbetet så kommer jag att bli hela. Och det var en folkmassa. Och hon fick inte vara en folkmassa för hon räknas som orening och att hon hade blödningar. Det är ett gamla testamentets lagar. Så hon kryper fram och tränger sig genom folket. Alla knuffas, alla stöter i Jesus, armbågar sig fram. Jag vill vara nära, jag vill också se, jag vill också höra. Det är en jätteröra. Och så mitt i all den här röran så tvärstannar Jesus. Vänta. Det hände någonting. Och alla liksom, vadå hände? Jag kände att det gick ut kraft från mig. Är inte det fascinerande? Alltså då, jag kände att någon berörde mitt ämbete, min kallelse. Någon berörde det jag har bär med mig, nämligen helandes kraft och gåva. Någon tog tag i mig någonstans och jag kände att kraft gick ut och lärjungarna säger, vad talar de om? Alla trängs. Nej, nej, det är inte det. Jag kände, vem är det som rörde vid mig? Alltså det är ju ganska häftigt va? Och han kände att det här liksom utgick kraft därför att den här kvinnan i sin tro rörde vid hans ämbete. Är du här idag? Vill du se Guds kraft så ska du röra vid ämbetet hos den du söker. Det är skillnad för sig så här. Jag behöver lite hjälp i bön. Det är en stor skillnad att i sitt hjärta säga Gud, om bara
den rör mig, bara den ber för mig, därför att den bär det här ämbetet, så kommer du att hela mig. En väldigt stor skillnad att betyda. Du som vill tjäna Gud och ta över i nästa ämbetsuppdrag, du behöver ha den här hungern efter Gud, den här drivet efter Gud, och du behöver tjäna och lära dig vara nära ämbetet. Amen. Gör som Paulus. Det är en människa jag är i mig själv, det är ingenting jag skryter med, men Gud är i dig och i mig. Amen. Du har ett uppdrag, och jag vill se den här församlingen ta tag i sitt uppdrag. Det här ämbetet du har är heligt. Den kraften du har är helig. Den möjligheten du har är oändlig i Gud. Du behöver liksom sträcka dig dit, röra vid den här ämbetskallelsen och bli en tjänare för att ta över. Amen.